Tjena, det är Sax Schampo här igen, eller Hampus som jag heter. Och välkomna tillbaks till Deadlight. Till del 2 alltså. Och efter lite parkour-intens saker så körde vi vidare. Something big happened in the city. People went to war against the shadows, military and common man alike. It didn't end well. It didn't end well. Och för er som inte har fattat det än. Shadows, det är alltså de zombierna. Vad ska jag göra nu? Crouching? Yes, en knapp. Som inte gör någonting. What? Tryck igen. Tryck igen. Tryck! Tryck, bitch! Tryck på knappen! Ah, skit i det då. Här är en sån här vi kan dra ju. Kan dra ut genom dörren kanske? Ska se. Eller inte? Nej, går inte att trycka på den här. Ja, men den öppnas ju lite ju. Vi kanske kan... nice! Vi kan ju gå över här ju. Vad är det för knapp där? Här är en knapp ju. Som inte gör någonting heller. Shit, det är ju massa zombies här ju. Som står och sover. Eller vad de gör. Den funkar. Lamporna lyser! Shit, det är el här ju. Oj, shit. Jag kanske skulle vänta till zombiesarna kom där. Eller shadowsarna eller vad de heter. Här kan vi gå ju. Okej. Här var det ju något intressant. En lucka till exempel. Okej. Jag är så smidig. Nu kanske den här funkar. Ska testa igen. Yes! I'm so smart. Nu drar vi ut den här skiten. Kom igen. Dra! Okej, nu. Nu så. Jag antar att vi ska gå upp här. Yes! Haha! Jag har fått vara dum. Okej. Så. Så. Nu så. Då kör vi. Vad händer nu? Kråket. De är trevliga varelser. En telefonkiosk. Mitt nere här. Det är bra. Oh shit, jäklar! Oh jäklar! Shit! What the heck? Okej, Alltså, så himla smidig jag är. Okej. Status updated, igen. Okej, it's hard to forget all of the tragedy I witnessed along the way. So much life snuffed out and given to the army of the dead. Along the way, I keep hearing the radio message from survivors. The message about the safe haven. If someone is alive, I'm sure that's where they are gone, including my family. Det är bra. Nu har jag fått hicka med mig. Vem bryr sig? What? Hänk upp. Vad vill du då? A paper with a handwritten map of the to the safe point. Marks on Seattle streets and locations to the safe point. Of the safe points. But it's nearly uncomprehensible, eller någonting. Jag kan inte engelska så bra med. To perform a wall rebound, press whoop, all move up, or spacebar, A or D. What? Jag antar att man bara ska göra så här. Nej. Men det är väl bara så mycket spel som helst. Typ så här. Ah, så. Nice. Nice. Okej. Jag är lite förkyld som ni kanske hör, men hoppas inte det gör någonting. Okej. Ja. Funkar det med? Press control on landing to roof to roll avoid damage. Okej. Okej. Det gick ju bra det där. Ska jag lite eller? Okej. Det gäller att lista ut hur man ska göra. Alltså det är väldigt parkour-aktigt. Det sa jag nog förut, men i alla fall. What? Det tänds när man inte är där. What? Music box. Shannon gave Lydia one just like this for her birthday. Were they here? A slaughtered family. This happens to the graffiti signed by those who steal from death. This is what happens to those who steal from death. Kan man nog säga. Oh shit!
Jäkla, oh shit, förlåt. Shit, det är en kran här eller någonting. Oh shit, förlåt. Klätt upp. Above their heads, another one of those graffitis. There's one on almost every corner. Like dogs pee. Got to love his voice, alltså. Kan jag hoppa på den där kanske? Se. Yes! Haha. Okej. Okay. Wow! Okej, man kunde göra såna. Learn something new every day. Vad är det här? Ah, det är sån här ju. Weedbox, eller medkit. Vad är det? Medkit. Okej, vad är det här då? Hup. What? I found the 38 special revolver. Wasting bullets have passed. Okej. Cutscene. 92 miles north of Seattle. In case you wish I know. Well, the days of wasting bullets are gone, Randy. I'm not sure you ought to do it. Ben Parker, since when did you ever have a problem with excess? I need to learn how to shoot this thing. I'm sure I'll need it. This ain't like the rifle you carried in the mountains. First you need to load it. The key resides in being quick. Like those guys in the casinos with cards. Quick fingers. Soft hands. Practice makes perfect. Okay. Det är någon flashback då, eller vad är det här? What do you think of that, Ben? Well done, comrade. Now you have to show me your aim. Try to shoot that can over there. That'll be easy. Det finns massa ammo här, men jag vet inte. Hur ska jag ta det, eller? Eller gjorde jag det nyss? Jag vet inte. 18:30, det blir mer hela tiden ju. Ta mer! 36, ska jag ha ännu mer eller? Det här är ju insane. Jag kunde ha varit det fullt. Okej, jag fattar. Stopp! Okej. Jag tror jag fattar. Jag ska skjuta. Ska jag skjuta den där burken hela året? Det går ju inte! Det går inte, gamle farbror! Vad säger du att jag ska göra? Skjuta någonting som inte går att skjuta på? Ladda. What? Det är kanske den burken där borta. Fast ingen burk, det är ju mer en whiskyförpackning. Tjena. Kid, I like your style. I like your style. Let's think of something harder now. Hey, you see that crow? Plunk it before it flies off. Plunk it before it flies off. Lie low up, man. Let's shoot the crow. Yes. Men det skadades inte. I think it's time to do something about this poor bastard. It's cruel to leave him tied up like that. Let's put him out of his misery. Vem är det? Take the shot, en zombie, eller? Let's do right by the poor soul. Ska jag skjuta honom då? There's no glory in killing the dead a second time. This is just what it means to survive now. Make sure you always aim for the head, Randy. Always in the head. Ja, det fixar vi. What? Vad händer nu? Är jag tillbaks nu eller? Ja, nu är jag tillbaks. Det var nog bara någon sån här practice flashback då, antar jag. Det är nice. Okej, då ska vi se. Fanns det ingen mer ammo här? Har jag bara 12 ammo? Det gör ingenting. Vad är det här? Blir det ammo eller? Det var ammo. Nice. Då tar vi mer ammo ju. Ta ammo! Ammo! Där. Kan nog ha ännu mer. Nej, det är fullt nu. Nu kan jag bara ha 18 för att kunna ha 36. Det var ju märkligt. Shoot the padlock in order to progress. Vad är det då? Är det där uppe eller? Okej. Nice. Så gör vi med det. Någon typ av watchtower. Någonting. Whoop. Oh shit, okej. In pursuit of a white van in the center of Seattle. Our goal is to take down our enemy. Repeat, in pursuit of white van, Charlie White. That's Parker's motorhome. Är det? Okej. Det verkar vara någon sån här stridsplats eller någonting. Vad är det här? Shit, det kommer ju zombies ju! Akta dig! Shit!
Åh, skjut honom! Åh, skjut honom! Die, your batches! Die, so your heads pop off. Vilket hon gör med till och med. Det är inte klokt. Main market. Eller? Ah, crouch. Ah, får inte vara dum. Serious update igen. Broken homes. Something horrible happened here. This is more than just abandonment. It was a fight, a big one. People made a stand. But how? Was it the military? This looks like something from a movie. It's frightening to think that this is real. It all seemed so impossible. Ja. Här hänger du köttvästen med. Mat. Ät! Är inte du hungrig? A first aid kit. Igen. Behövde jag inte ens. Oh shit. Oh shit. Okej. Nice. What? Ut! Okej. Kan inte de croucha? Jag fattar inte det liksom. De verkar ju helt... That fire is blocking my path. The smell is horrible. What? If I could find a way to put it out. The smell is horrible. Oh. En stege. Till friheten. Går vi in hit då? Vad är det här? The idea of a stranger. His name is O. Elwood II. Låter bra. Fire exit eller vad det står. Ett vattentorn. Oh, shit. I could nice. Tackle it down. A waste of precious drinking water. But I have to find my friends. My family. The fire should be out now. Yes, it should. Kan jag hoppa över där? Vilken omväg och gå tillbaka hela vägen. Men shit, samma. Ja. Nu ska vi se om elden är utslocknad. Det borde den vara, men jag har ingen håll. Det är den var visst. Så. Jag kan prickskjuta här lite kanske. Yes! Batch! Yes! Yes! En till! Yes! Jag har ingen mer, nej. Ja. Okej, okay. Då kör vi vidare. Upp hit, eller? Ja. In i hålet i väggen. Det ser ut som typ kanonkulhål eller någonting. Typ stridsvagnkulhål. Vad tyst det är här. Vad var det här för någonting? En soffa. The receipt of a complaint submitted to the Seattle Police Department to warns that the authorities skitsamma. Jag bryr mig. Oh shit, det är ju en här. Oh shit, jäklar, bort. Skjut. Ah, hjälp, dö, bitch. Dö. Dö han nu eller? Det är mina skottslut så. Jag hoppas han dog. Ah, ja. Upp. Up in the way. The ladder. Snarare. It kills you freaks. Förlåt då lilla mamma. Han klätts ju som Spider-Man alltså. Så himla cool. Whoop. Vad ska jag nu? Pete? Nej. Vänta, man kanske kan. Alltså. Okej, så. Nice. Vad ska vi ha här då? It seems that those planks block up the way to the rooftop. I think that those shadows might be of help to me. Nu får vi tänka logiskt här. Jag kan inte komma över det här. Någonting med de här plankorna där på. Så om bara alla zombies kan gå dit så. Man kan ju, vänta här, jag kan ju vissla ju, vänta, vi ska se. Kom, mina barn. Kom! Ja, det funkar! Ser man nice! Kom hit, mina barn! Oh shit! Jäklar! De borde ju inte dö utav det lilla, men ja... Gå tillbaks här då. För det möjliga inte. Nu är det bara att hoppa ner här. Ah, nu kan jag gå upp hit ju. Nice! Hur kan han klättra upp för det här alltså? Freaks. Freaks. Looks like somebody had a hard time with the end of the world. Everybody reacts to fear differently. Sant. Ska hit nu eller? Ja.
Oh, shit! Oh! Okej. Okay. Upp. Okej. Okay. Vad är det här nu? En till kille som bara ligger här och sover. Vad vill du? A testament letter. Written by one of the apartment block resistance. Say, among other things, that he decided to blow up the building's boil to kill all his infected neighbors. Sounds pretty good, yeah? Okej. Okay. Vad så? Då går vi vidare. Okej. Crouching Queen. Shit, du är här, vänta. Jag kan. Yes. That's the helicopter chasing my friends. Chasing my friends. Oh shit, det var Elau. Jag dog. Så det här ser ut att dö alltså. Allting blir rött och vitt och svart. Det är bra. Okej. Okay. Checkpoint, nu ska vi se vad den var någonstans. Det vet man ju aldrig. En cykel. But why? Okej, okay, det var inte så långt ifrån. Det var ju nice. Inte alls långt ifrån faktiskt. Nu testar vi det här igen då. Åh, nej, vad händer? Varför? Gick inte. Han verkar ganska lugn för att vara såhär elektriserad. Vad heter det? Electric cube. Vad heter det när man, vad heter det på svenska? Jag stör mig. Ja, skitsamma. Ja, man kanske borde trycka på knappen innan. Men, det gör ingenting. Nå, vad trött jag blev nu. Okej. Så! Kan vi inte rolla? Vänta, hur gör man det? Det var ju typ... Man typ... Typ så här. Vänta. Haha, yeah! Oh shit! Akta elen! Lille vän. Okej. Så, nu ska vi se. Om jag bara kan hoppa över där. Okej, det gick. Shit! Oh my god! Shit, vad smidig jag är! Wow! Shit! Oh my god! Vad håller jag på med? Oh shit, jäklar. Hur klarar han det här? Det här är riktigt Spider-Man. Gör det här, höll jag på att säga. Jag kan överleva med hoppet. Vad är det här nu då? Okej. Okej. Shit, det är ju zombies här ju. Dö! Shit, jag har inga skott ju! Jäklar! Åh, är det här idioter? Jag ska döda er! Bitch! You're running out of stamina. What? Finns det sånt? Alltså, varför dör han inte? Dör någon gång? Han lever fortfarande. Eller? Det verkar inte som att han gör det. Okej. Vad är det här nu? Whoop. Press control while running to roll. Ja, det var det jag gjorde ju. Jag ska se om vi kan göra det igen. Spray! Oh, roll! Oh, okej. Okay. Nice! Haha. Han får inte vara dum då. Där uppe är det där. Och där är en stege. Som vi kan... vänta, det är en sån här. Sen vi kan... Se om vi kan... Vänta, jag hoppar ju bara till stegen ju. Vänta, ska se. Det borde gå! Okej, Erik. Nice! En ovanvåning. Use barricades to block doors and reach higher places. Du, jag kunde inte sagt det bättre själv. Ta den här saken och flytta den. Eller hylla, eller vad det är. That sounds like a car! A car? What is happening out there? Ja du, inte vet jag. That's gunfire! Jag menar, jag vill ut, se vad det är för någonting. Fortfarande inga skott. Eller har jag det? Bara reloada. Ah, jag behöver bara reloada. Nice. Okej. Okay. Ska vi gå lite sån här balansgång. Eller hängbalansgång igen, kanske. Oh shit, jäklar, den gick sönder! Spring! Okej. Okay. What? Okej. Okay. Alltså jag stör på att det inte är något ljud under de här katserna, men... Vad gör du nu, lille vän? Hoppa in med det. Va?
Be careful where you put those bullets. Let me die in peace. Sam? Is that you? Wayne! Come in! Come in first! What the hell happened? Everything is my fault. Sorry, Wayne. Oh, God! I'm sorry. It's okay. It wasn't a good idea coming here. They were going crazy. Those men appeared out of nowhere and attacked us. Good God, they shot me. I'm bleeding to death, Wayne. Han ser inte så frisk ut om man säger så. Och det är massa sådana där, men det gör ingenting. Where are the others? The whole world is dying. Where are they? I'm dying, Wayne! Asshole! You are going to die anyway, bitch! No, I want to die. I don't want to die. I know. I have to save my comrades. Where have they taken them? Wayne. The safe point. They're all there. Woman. Where are they taking them, Sam? Tell me now. Det gäller att veta vem det är som säger saker. You've got to. Woman, Carl's dead. And now you're too. Alltså, these sound effects. Let me in, bitches. I got to get to that save point. Du, där har du helt rätt. Är han död nu, den här killen, eller? Ja, det gör ingenting. Jag får avsluta delen här. Shit, nu kommer de in här. Jag får avsluta delen. Men glöm inte att gilla videon. Så syns vi i del 3. Så, hej då.